Ja, hallå. Jag ringer angående ett klipp som ligger uppe på YouTube om er personal. Vad sa du? Där den har misshandlat och bestulit kunder. Förlåt, hörde du? Vad sa du? Jo, jag ringer angående ett klipp som ligger uppe på YouTube om er personal. En klipp på YouTube? Ja, det ligger uppe på er personal. Att det står att en personal där har misshandlat. Eller ja, man ser tydligt att hon misshandlar då. Vem söker du nu? Vem vill du prata med? Vi Vanilla. Jag vet inte om hon är där, men om det är du som äger butiken. Vem är hon? Det är en butikspersonal. Hon bor i butiken. Har jag. Vad sa du? De säger att hon bor i butiken. Hon sa det själv. Vem bor i butiken? Hon, jag vet inte vad hon heter nu, men hon är mörk, lite mörk. Man, från Iran. Du ringer på en söndag och, ja, hon är från Iran. Nej, jag förstår, men det ligger uppe på YouTube. Jag menar, det är så man ser att hon gör det. Jag vill bara se om ni kan kolla för det. Det står Vi Vanilla misshandlar kvinna från Vi Vanilla eller något sånt där. Jag såg det, jag tänkte jag måste berätta det för er. För det ser inte bra ut alltså. Kolla in. Ja, men du får ringa imorgon, det är kundservice. Jo, jag förstår det, men kolla in på YouTube så ser ni det här. För att butiken kommer troligtvis att gå i konkurs. På grund av det där, det kommer ju allt fler anmälningar till oss nu. Det enda som jag kan svara är order som folk ringer och frågar. Ja, men jag har ju fått en order om att ringa det här samtalet å andra sidan. Så att, jag har ju å andra sidan fått order om att ringa det här samtalet. På sätt och vis är det ju en order ändå. Om du förstår vad jag menar. Ja, men jag kan inte svara på dina frågor. Nej, så fort du ringer imorgon så kan jag koppla det till den som... Men jag har försökt att ringa vederbörande tant, som vi säger. Och butiken är väl öppen idag? Eller lättare, du skriver till oss på mail istället. Men visst är butiken öppen idag? Vad sa du? Butiken har väl öppet söndag? För det här var det... Vilken butik? Vi Vanilla. Vilken stad? Helsingborg. Finns det fler städer? Ja, vi har nästan alla städer. Vi Vanilla, nästan alla städer? Vi har Helsingborg, Malmö och Göteborg, ja. Helsingborg, Malmö och Göteborg. Stockholm också, eller? Stockholm? Nej, det har vi inte. Men det är Garoff. Men vad vill du? Vilken stad söker du? Helsingborg. Skriv mail till vad du söker och vad du vill säga, ja? Ja, men jag kan svara. Det är folk som ringer och frågar efter sina order på hemsidan, ja? Jo, men jag har ju fått en order å andra sidan om att ringa det här samtalet då, så att säga. Vad säger du? Jag har ju fått en order om att ringa det här samtalet från min organisation. Och de säger att det kommer att vara... För hon har ju saboterat då för ett värde av flera hundra kronor. Vad snackar du? Jag förstår inte vad du säger. Alltså, nej, jag vet. Men hon... hon bor i butiken. Och det är ju inte vem helt lagligt. Vem bor i butiken? Vad menar du hon bor i? En iransk... Ingen bor i butiken. En iransk tant säger att hon bor i butiken. Vem bor i butiken? Det finns ingen som bor i... Om du tittar på klippet på YouTube, du kan se, det står galen tant. Ja, jag har inte tid att titta på det. Det tar 3 minuter. Det står galen tant misshandlar ung flicka. Galen tant misshandlar ung flicka. Helsingborg. Så kommer du se vem jag pratar om. Vi Vanilla, står det. Men då, till kundservice, ja. Som du har kommit nu till, och ändå jag kan svara dig det. Om du har en order på hemsidan, jag kan hjälpa dig med. Andra saker, jag kan inte hjälpa dig med. Men om det är någonting bättre du skriver, lyssna på mig. Om det finns andra saker, så bättre du skriver. Jo. Så de kan kolla på det. Men jag, som sagt, har jag ju fått en order om att ringa det här. Så att... Du har fått en order, från vem har du fått en order? Frontsmilisen, tror jag. Jag ska skriva här och anteckna och lämna vidare, okej? Ja. Okej, så du har fått en order från vem? Djurfrontsmilisen. Du har fått en order från jag tror att det är franska, djurfrontsmilisen, kan det vara. Okay. Eller liknande. Du har fått en order från dem. Vad har du för ordernummer? Det står, ja, 12, 6, tror jag det var. Är det du som ringer på natten också på den här telefonen? Jag ringer inte på natten, nej. Vad har du på telefonnummer?
070 869 869 61 21 61 21. Och du heter? 61. Niklas Pettersson. Från Glommen. Glommen Falkenberg. Ja. Detta var alltså ett prank mot butiken Vivanilla som finns i Helsingborg. De säljer, handlar med pälsar då från torterade djur. Djur som har suttit fast i bensaxar och andra hemska fällor, och även från farmer. Och ja, personalen där har varit våldsam. De har stulit bland annat mobiltelefoner från djurvännerna. Och de har rivit sönder plakat och så vidare. Ett värde av flera hundra kronor. Om någon nu har missat det, så är det ju så att en av Sveriges främsta och norra Europas allra mest fruktade och framgångsrika djurrättsorganisationer, de har ju en kampanj mot Vivanilla för att de ska sluta sälja då tortyrpäls. Och vi bokar den här kanalen, vi på den här kanalen stöttar självklart det på alla sätt. Och vi får in en liten, förhoppningsvis då, naturlig humoristisk twist i det hela. Och här nu så försöker vi även att väva in kampanjen mot Niklas Pettersson, så kallade Nicky Picke, som plågar minkar på sin minkfarm då i Glommen, Falkenberg. Och det kan vara så sjukt så att minkarna på hans farm skickas till Kina för att sen skickas tillbaka och säljas på, för att säljas då på butiker som Vivanilla. Det är alltså fullt möjligt att det är Niklas Petterssons päls, så att säga. Att minkarna som torterats på hans minkfarm genom gas. I och med att de säljer då päls på Vivanilla från både farm och fälla, och det är minst lika, det är lika illa från minkfarm som från pälsdjur som fångats med fällor utan, ja, ute i naturen. Det är vad som är värst är omöjligt att säga. Det är djurplågeri i vilket fall. Både och. Detta är inte ett sätt att skoja bort det fruktansvärda som Nicky Picke gör och som Vivanilla gör mot djuren. Men förhoppningsvis blir det här lite humor för djurvänner och pain in the ass för djurplågar maffian. Peace out.